faktiskt ligabasket redan på 70-talet. Det kan vi återkomma till senare när uppkastet går till hemmalaget. Sax aggressiv mot Axelsson. Återigen dålig skrinna. Hubert här uppe, kommission Smith. Han kan skjuta tre som fick in här hallen och gör så. Ser till att hemmalaget Köping tar ledningen med 3-2. Pull-up jumper efter en skrin. 14-9 till hemmalaget. Smith till Tyler Flack, amerikanen som har kommit in. Stor atletisk potential. Gör sina två första poäng. Nummer 21, Tyler Flack. Petersen tar retur. Sean Smith, han känner att han har det, och varför inte? Han har det definitivt! Sean Smiths tredje trea och matchens ledare så här långt. Ja, det är inte jag som dömer. Fall dömd på Hubert i alla fall. Norrköpings boll i anfall. Andreas Persson en trea. Bra försvar av Köping. Här kommer Solovic full fart, går till vänster för ovanlighetens skull. Lämnar ut till Niklas Larsson som inte skjuter, dribblar förbi, skjuter Plank igen! Tredje gången han använder Plankan idag, Niklas Larsson. Fortsätter att spela bra offensivt. Smith dribblar mycket. Sekovic får in bollen med viss möda, så nära att Solovic tog den. Men Joakim Kjellbom gör två nya poäng. Tyler Flack, Mikael Lindqvist och Anne Sekovic anfall för orangeklädda Norrköping Dolphins. Lindqvist prövar sin första trea där han får vara i fred. Gör sina första poäng. Det går inte att lämna Mikael Lindqvist så där. Solovic. Två poäng. Sekovic letar efter Dubas. Bra jobb av Axelsson. Fortsatt fysiskt spelar man honom och Dubas. Dubas ger upp. Kjellbom prövar utifrån. Hubert står mest och tittar på. Larsson. Med lite tur rullar den där i. Niklas Larsson. Larsson till Solovic. Hubert sätter en riktigt dålig screen, men Solovic klarar sig från sin försvar i alla fall. Gör två nya poäng. Så nära att han snor en av Flack. Bra jobbat av Solovic. Men Andreas Persson anfaller istället. Crosspassning fint till Edvin Stark som vi vet kan skjuta treer. Och det ger han prov på där. Edvin Stark gör sina första poäng den här matchen. Slarvig passning av Edvin Stark och Niklas Larsson. Fyra satta av sex försök från trepoängslinjen för Sean Smith. Det är bara 8 poäng som skiljer när Andreas Persson tar en tuff tvåa efter dribbling. Trea som han inte tar. Nu spelar han ensam och då blir det svårt till Hubert som dunkar i 2 poäng. Och där är han vass och kul att titta på. Och Norrköping Dolphins vinner sin 7:e match i ligan. Är 7-2 och tar sig uppåt i tabellen.